Quisk. Quisk. Kuna. Non fan. Nu är det en kona M. Ja, det är det ju. För den här förbättrande M-serien. Aldrig. Ja, min ram. Vi lyssnar noga. Skulle jag komma upp till 8 då, få ljuden där, men det är låst. Som ni ser, 8, 7, 6 är låst. Plan 5. Dörrarna är nog utbytta. Här satt nog de gamla NC-knapparna förut. Mm. Eller här. André. Mm.